äntligen är det officiellt att jag är en av deltagarna i årets Farmen 2020. Och jag ska berätta allt om hur det gick till. Så det började med att jag satt och scrollade igenom Facebook. Så kom det plötsligt upp en liten annons med Paolo Roberto, tror jag, om jag inte minns fel. Där det stod, är du en av deltagarna i årets Farmen? Och jag tänkte bara, absolut. Så jag sökte. Alltså jag älskar när det händer grejer. Jag ska väl säga att jag har sökt massor av program genom åren. Varit på väldigt många olika castings för massa olika typer av program. Jag har varit med i 2 program tidigare på tv. Det ena var Kanal 5, om jag inte kommer ihåg fel. Det var Vakna med The Voice, ett radioprogram som gick förut. Och då livesände de det på morgnarna. Och då var jag med och tävlade där i en Singstar-tävling. Och det var ju skitkul. Man kunde vinna ett Singstar om man sjöng. Den andra grejen var för typ 2 år sedan. The Voice-grejen var ju svinlänge sedan. Men den här nyare grejen var då för typ 2 år sedan. Och det var ju då Upp till bevis på SVT som gick ut på att det var 2 kändislag som tävlade mot varandra. Och så var det 6 vanliga personer som jag, med vanliga jobb, som då skulle låtsas utföra olika typer av jobb beroende på vad kändisarna frågade eller tyckte att man skulle utföra. Okej, nu är jag svindålig på att förklara. Kändisarna ska i alla fall gissa vem som har vilket yrke, och det är det hela programmet går ut på. Sen har jag varit i kontakt med 2 stycken castingföretag som vill ha med vår familj i reseprogram för familjer. Och det hade med att göra att vi har en väldigt speciell livsstil då, eftersom vi bor på Sri Lanka halvåret, där vi har byggt våran villa, Naked Villa, och i Sverige andra halvan av året. Men tyvärr gick de produktionerna inte i lås, så att det blev ingenting av dem. Men, tillbaka till Farmen. Jag satt i alla fall i vårt hus på Sri Lanka. Det var sent den här kvällen. Och jag tänkte att jag bara fyller i lite snabbt det här frågeformuläret. Vilket visade sig inte vara så snabbt. För 40 minuter senare satt jag fortfarande på toaletten där jag hade börjat skriva i det här formuläret. Och jag var så less för det här laget. Det var så mycket frågor. Det var allt möjligt om mig och min familj, om mina föräldrar, tror jag. Alltså det var alla möjliga konstiga frågor. Och det tog aldrig slut. Och så ville man ju svara så här bra på alla frågor. Så det var ju det som tog extra lång tid. Jag närmade mig i alla fall slutet. Och kom till den sista punkten som krävde en video. Det behövde inte vara en lång video, men tror ni att jag hade någon video? Nej. Nej. Så jag fick helt enkelt filma på toaletten. Okej, så jag sitter alltså på toaletten. Familjen ligger och sover. Jag kan inte spela in någonting annat. Men här har du mig. Okej, svinmärkligt, jag vet. Men vad skulle jag göra? För grejen var den att hade den här videon inte funkat, då lovade jag att jag hade skitit i allt. Jag hade suttit så länge att jag hade totalt ruttnat vid det här lagret. Så att nu kände jag så här, funkar inte det här? Då skiter jag i det. Efter några dagar fick jag ett mail om att de ville ha mig på en casting i Stockholm. Och jag var ju skitglad. Men jag var ju fortfarande på Sri Lanka och skulle inte komma hem först 2 veckor senare. Jag lyckades ändra datum och hade fortfarande inte berättat för Stoffe att jag hade sökt till Farmen. För han känner ju mig väldigt väl, så han vet ju om alla de här programmen som jag har sökt genom åren. Och hur jag är som person. Så han brukar bara sucka åt mig och mina nya idéer som jag kommer på hela tiden. Jag berättade ju då i alla fall för Stoffe, och han trodde ju då att det här var ett skämt. Så han skrattade ju bara helt enkelt åt det här, så pratade vi inte mer om det. Vi reste hem till Sverige, och dagen efter att vi hade landat så var det dags att åka på casting. Och Stoffe tyckte att det här var en riktigt dålig idé, för vi hade så mycket att göra hemma. Men då började jag lite lätt med Farmen Sofie. Farmen Sofie, Farmen Sofie. För att lätta upp stämningen lite där hemma. Och så åkte jag på castingen. Jag fick sitta i ett rum och prata med en jättegullig tjej som jag klickade med direkt. Och vi satt och pratade om allt möjligt. Jag kunde ju då inte sluta prata, för att jag ganska pratade som person. Och det gick ett litet tag och jag hörde inte så mycket. Men sen kom det ett nytt mail där de ville ha mig på casting nummer 2.
Och jag var ju lite så här förvånad ändå. Alltså jag vet inte, jag tänker, vad är det som är så speciellt med mig? Varför ska jag vara med i Farmen? Men tydligen, de ville ha mig till casting nummer 2. Och jag fortsätter ju där hemma och skämtar med Stoffe, liksom med den här Farmen Sofie. Farmen Sofie. Farmen Sofie. Bara för att han ska smörjas lite. Så jag kör i alla fall motorcykel till castingen nummer 2. Och jag är sen. Det spöregnar. Jag tänker att det borde vara smart av mig att parkera på baksidan av huset, för det borde gå och gå rakt igenom. Men det gick ju såklart inte, så det visade sig vara svinkorkat. Man måste alltså gå runt i en stor byggnad i Frihamnen. Man måste gå runt hela grejen och då ser jag en tjej och tänker att hon kanske kan hjälpa mig. Jag får springa fram till henne, fråga om hon snällt kan släppa igenom mig i huset. Så hon släpper in mig i sin kontorslokal. Ta mig bak till något lager så jag får kringla mig igenom så här med all motorcykelutrustning och hjälm och allting. Och killen som jobbade på lagret bara, huh? Vad hände här? Jag kommer upp och jag kommer i alla fall fram sen och brallorna som jag har på mig är blöta. För det har runnit vatten igenom motorcykeldräkten. Men, what to do? Jag kom fram. Castingen tog flera timmar och det var flera formulär som skulle fyllas i. Det var ett IQ-test och allmänna kunskapsfrågor, hälsoformulär och ett formulär om sin psykiska hälsa. Det var 2 olika rum där man blev intervjuad av olika personer. Sen fick man prata med psykolog, man fick prata med en läkare. Sen fick man gå in i ett rum där man fick prova gamla kläder, en gammal skjorta och en hatt var också. Och sen ett par arbetsskor, vilken storlek man hade. Jag tyckte att castingen gick riktigt bra. Det kändes bra i alla de här olika rummen och formulären och allt som fylldes i. Men man vet ju aldrig, det var ju så mycket folk där. Och det här var ju bara i Stockholm som jag sökte. Jag vet att de åkte runt i Sverige, jag vet inte riktigt vart. Men jag vet att de åkte runt och det var många som sökte. Det gick ett litet tag, men 2 veckor senare så ringde telefonen. Och jag svarar och de säger att vi vill ha med dig i Farmen. Say what? Jag. Ah, okej. Okej. Shit. Hur gör vi nu? Alltså jag minns att jag la på och jag log för mig själv. Det var en så märklig känsla. Alltså det här leendet av liksom nervositet, spänd, glad. Det var så mycket känslor där och då. Och sen var det dags att ringa Stoffe. Jag tog upp telefonen, ringde till Stoffe. Hej älskling, det är Farmen Sofie. Ja men sluta med det där nu, det är inte kul längre. Nej, men nu är det på riktigt. Va? Vad säger du? De vill ha med mig i Farmen. Klick. Men jag har ju redan tackat ja. Sen hade vi en rätt så knölig process, ska jag säga, där hemma att få vardagslivet att gå ihop. För Stoffe skulle jag alltså ta hand om barnen helt själv och jobba och ta hand om huset på Sri Lanka samtidigt i upp till 9 veckor beroende på hur länge man är kvar i programmet. Och vi var ju tvungna att planera för det värsta tänkbara, det vill säga att jag skulle vara kvar länge i programmet. Vi hade även bokat en resa till Portugal under sommaren som jag fick avboka, vilket innebar att Stoffe skulle åka själv med barnen till Portugal, men med sina föräldrar då och hälsa på släkten. För jag visste ju inte om jag skulle vara hemma då. Jag var tvungen att ta ledigt från jobbet när jag precis hade kommit tillbaka från föräldraledigheten. Utan att berätta för jobbet vad jag skulle göra, för det var ju hemligt. Och Stoffe behövde alltså samtidigt jobba under tiden, så det var lite av ett pussel att lösa. Men allting löste sig och det var mycket med hjälp av familjen som ställde upp otroligt mycket. Och Stoffe såklart som inte stoppade mig utan peppade mig i slutändan att göra det här. Så här har ni mig, Farmen Sofie. Alltså, det trodde jag aldrig att jag skulle kunna säga om jag ska vara helt ärlig. Men ja, nu får man väl
kalla sig för det helt enkelt. Men det känns så skönt att äntligen få släppa på den här hemligheten som jag haft nu sedan i somras. Vad jag har gjort under den här sommaren helt enkelt. Till er som har försökt kontakta mig och jag inte har gått att nå. Det ska bli jättekul att få se det här och att ni ska få se mig och min resa på farmen. Ni kommer kunna följa mig här på YouTube där jag kommer att kommentera, reagera och ge min input på vad jag tyckte om avsnitten. Sen kommer ni även kunna följa mig och min familj och vårt liv här på Sri Lanka och i Sverige. Så glöm inte att trycka på gilla, följ mig här på YouTube och Instagram så kommer ni få reda på när det kommer nya videos här. Ha det bäst så länge, så ses vi när programmet börjar att sändas.